Ett. Två. Kör! De är iväg i kvällens sista lopp. Invändigt ett Supersnorpan, två Vikingsperla, längre ut tre Klacksilje, längst ut banan fem Ingmille. Tilledningen tre Klacksilje, får utvändigt fem Ingmille, mellan hästar där också fyra Lokat, utspåren sju Teknofilur, vi har haft marksförlust för åtta Beveras. Tre Klacksilje ledningen, släpper nu ner fem Ingmille till ledningen, utvändigt där sju Teknofilur. Andra ytter fyra Lokat, tredje utvändigt sex Diana S. Tredje häst på innerspår, ett Supersnorpan. Med där också diskvalificerande nummer 8 BV Ras Marcus Lilius. Strax upp till 500 meter, 5 Ingmille försöker försvara sig mot 7 Teknofilur som lägger lite press, öppnar första 500 på 44,2, gör 5 Ingmille. Då ser vi Mats Ljusen som kör till ledningen med 7 Teknofilur. Andra hästen då 5 Ingmille, tredje häst på innerspår 3 Klacksilje. Första häst utvändigt 4 Lokat. Ute tredje spår ser vi nu 6 Diana S. 7 Teknofilur öppnar upp några längder ner till 5 Ingmille. 6 Diana S försöker avancera genom spåren. Tredje hästen på innerspår 3 Klacksilje, mellan hästar 4 Lokat. Med i klungan också 9 Tärnodin. Allt jämnt ett par längder i ledningen. 7 Teknofilur har flera längder ner nu till 5 Ingmille. Galopp i längre bak i kön för 3 Klacksilje. 6 Diana S uppe nu på tredje plats. Fjärde hästen nummer 4 Lokat har sin rygg 9 Tärnodin. Ut på sista varvet 900 meter till mål. Flera längdesledning för 7 Teknofilur före 5 Ingmille. Ut i andra spår nu 6 Diana S som i sin tur har några längder ner till 4 Lokat, 9 Tärnodin, 3 Klacksilje. Ut på sista bort långsidan. 7 Teknofilur trummar på fram i täten. Har många längder ner till 5 Ingmille, 6 Diana S. Det är tätpositionerna med 600 meter kvar för 7 Teknofilur. Då har vi galopp för 5 Ingmille. Då har vi ensam på andra platsen, 6 Diana S. 500 meter till mål. 7 Teknofilur försöker hålla undan, gör så med lätthet före 6 Diana S. 6 Diana S försöker ta in på ledaren. Lång, stor lucka ner till tredje hästen 5 Ingmille. Strax 300 meter hem för 7 Teknofilur. Har flera längder ner till 6 Diana S som i sin tur har många längder ner till 5 Ingmille, 4 Lokat. In på upploppet 7 Teknofilur Mats Ljuse. Många längder ner till 6 Diana S, 5 Ingmille. Mitt på upploppet ser ut att vara klart. Mats Ljuse kan luta sig tillbaka och sätta på sig segerleendet. Firma Persson Ljuse gör det för andra gången ikväll. Avslutar kvällen gör 7 Teknofilur. Ja, det blir en dubbel till Mats Ljuse och via Teknofilur. Och han inleder på ett ganska tryggt ett, två raka. Ja då, det vart en liten galopp där i debuten. Och, ja, nej, men en fin häst då som känns som att han har bra med fart i sig. Ja, ni har ju välpräglade stammar på dem och de är välpräglade i loppen. Hur ser det ut inför långt har ni kommit med tvååringarna i ett sånt här skede i slut eller mitt på augusti? Ja, jag är inte med jättemycket just nu då, på mycket trav och sådär. Men de har ju varit fin hela tiden och speciellt Stona har ju varit väldigt fin, de som är två år. Och de har varit på lite semester i sommaren och tagit igen sig lite grann. Men de är igång och tränar nu igen då. Och, nej, men de springer väl runt 50 banjobben kanske. Hörde du, jag hörde via Kjell Svanset här, hade du dragit på den avstängning över Sundsvall Open helgen på lördagen? Det stod så först då, men de hade gjort fel i Umeå så det är ändrat nu då, så jag får köra lördagen här så skulle bara böter och inte avstängning, så det känns ju bra. Stort grattis! Tack!